Jessica, var ska du någonstans? Har du håltimme? Nej, inte precis. Men jag saknar modiller och det gör jag på sätt och vis. Åh, mina mens. Varför säger du inte som det heter då? Är det första gången? Nej, inte riktigt. Men mamma är inte hemma. Jag vet inte ens om jag har några bilder. Åh, du kan få låna av oss. Vi har alltid hemma. Mamma, du vet. Hon talade med mig om mens långt innan jag fick den första gången. Så jag behövde aldrig vara orolig. Häng av dig. Tack. Vet mamma, tänkte att jag skulle förstå en lite bättre om hon var på dåligt humör någon gång. Kom. Vad trevligt det är ändå. Ja, här är det mysigt. Hur mår du förresten? Oh, tack skapligt. Men du Kerstin, hur gammal var du när du första gången fick mens? 13 tror jag. Det brukar börja mellan 12 och 17 och sen har man det till sen 45-50. Brukar du ha ont och känna vissen innan? Första året hade jag lite värk ibland, men inte nu för tiden. Fast ibland blir jag på väldigt dåligt humör förstås. Ja, mest lust att lägga mig i sängen under täcket över huvudet. Åh, så farligt är det väl inte. Men du måste ju veta vad mens verkligen innebär och det gör du väl. Nej, jag har nog inte talat med någon så mycket om det. Du, skolsköterskan, förklarar att det är väldigt bra för oss. Om ni tänker efter så förstår ni nog vilken stor betydelse menstruationen har för en kvinnas utveckling, just som kvinna. Den visar ju att kroppen månad efter månad, år ut och år in, gör sig beredd för att kunna skapa ett barn. Så kommer menstruationen ungefär var 28:e dag och avbryter dessa förberedelser. Men den dag ägget blir befruktat så stannar det i livmodern och menstruationen upphör tills barnet är fött. Så ni förstår att menstruationen bara är en del av ett invecklat och spännande förlopp. Ett förlopp som gör det möjligt för en ung flicka att en dag få uppleva det fantastiska att bli mamma. Att bli mamma? Du Kerstin, jag har nog inte tänkt så mycket på det där tidigare. Nej, och du ska se att mensen inte är hela världen heller. Bara man tar det lite naturligt. Kom, ska du få se. Vi har alltid både bindor och tamponger hemma. Du vet, det känns skönt. För vet du, att sammanlagt har vi faktiskt mens hela 5 år av vårt liv. Och man kan ju inte ligga och dra täcket över huvudet hela den tiden, eller hur? 5 år? Ja, du. Men här ska du få en broschyr. Den är jättebra, den säger allt om vad mensen verkligen är. Tack, vad fint. Här är också någonting som är viktigt. En almanacka? Ja visst, man måste ju anteckna så man kan hålla reda på tiden för nästa mens. Då vet man precis när det är dags att ta med sig binder eller tamponger i väskan. Vi använder alltid stora förpackningar. Det är både praktiskt och billigt. Du använder väl binder, eller hur? Mm. Då ska du ha en görel också. Då kan du känna dig trygg. Tack, det verkar ruskigt bra. Men du, hur är det med såna tamponger? Kan vem som helst använda såna? Innan man är riktigt fullvuxen är det faktiskt lite olika. Första gången man prövar tampong bör man naturligtvis läsa igenom bruksanvisningen ordentligt så att man lär sig placera tampongen rätt. Då känner man inte av den ett dugg och den syns inte ens under åtsittande kläder. Men räcker det verkligen med bara en? Den ser inte ut att kunna dra åt så mycket. Jo då, vänta ska ni få se. Nu ser ni väl alla hur den drar åt sig vattnet och utvidgar sig. Mm. Ja. Hur många går det åt under en period ungefär? Ja, det är en viktig fråga. Ni ska byta minst 5-6 gånger om dagen i början av perioden och ett par 3 gånger om dagen i slutet, vare sig ni använder binder eller tamponger. Och så ska ni tvätta underlivet, åtminstone morgon och kväll och helst vid varje byte så ni känner er fräscha. Och så duscha varje dag, för man svettas ju mer. Men var inte rädda för lite motion utan försök leva precis som vanligt. Men du Kerstin, vilket är egentligen bäst, binder eller tampong? De är bra båda, man får helt enkelt pröva sig fram. Ta hem ett paket av varje du och försök. Tack ska du ha. Jag lämnar tillbaka så fort vi har köpt hem själva. Det ordnar sig nog. Men se till att du har en i reserv nästa gång. Och du, glöm inte att läsa broschyren. Det lönar sig faktiskt. Ja visst, det ska jag göra. Tack snälla du och tack för allt. Tack så länge. Hej med dig, hej. Tänka sig. 5 år av vårt liv. Thank you.